Höst utan färg. Jag försöker förstå vad för färg min hjärna målar höstlövet i. Ingen alls verkar det som. Färgen måste ha runnit bort eller helt enkelt tagit slut. Väderleken. Vädret håller i sig så det inte blåser bort. En sen kväll i tågkupén. Jag försöker titta ut, men det går inte. Det verkar mest som att jag kikar in. Om jag kunde. Döden lever. Om jag kunde skulle jag döda fanskapet. Storm. Hon spådde oväder i min hand. Därför skydde jag den nedstucken i byxfickan. Kaos. Inuti huvudet är det otroligt rörigt. Fullständigt kaos. Men det är underbart.